Hej! Nu ska ni få träna på att skriva. Och det är skrivuppgifter med exempeltexter. Men ni ska välja en skrivuppgift. Skrivuppgifterna jag har jag gjort med koppling till vår skönlitterära bok som vi läser på yrkes-SFI med inriktning mot vård och omsorg. Den heter En oväntad vänskap. Och i vår grupp går elever som läser på kurs C och D på SFI. Vi börjar med instruktionerna. Träna på att skriva. Vård och omsorg. Läs först uppgifterna. Sen gör du en av uppgifterna. Och här är det uppgift 3 och 4 eftersom barn och fritid har uppgift 1 och 2. Men vård och omsorg har två olika att välja bland. Uppgift 3. Filippe är på sjukhuset. Filippe är huvudperson i boken som vi läser. Och nu kommer din uppgift. Skriv ett mejl till din lärare. Jämför sjukhuset i Sverige med sjukhuset i ditt hemland. Vad är bra och dåligt med båda sjukhusen? Vilket tycker du är bäst? Förklara varför du tycker som du gör. Det var första instruktionen. Och den kan man tänka kanske passar bäst för de som läser på kurs D. Instruktion uppgift 4. Filippe har sin fru Beatrice som stöd i livet, som hjälp i livet. Nu kommer din uppgift. Skriv ett mejl till din lärare. Berätta om en person som betyder mycket för dig och förklara varför den personen betyder mycket för dig. Och den här uppgiften passar för elever på kurs C men också på kurs D. Nu har du två alternativ. Ett, du pausar filmen nu och försöker skriva själv först. Eller två, du tittar på mina exempeltexter först och sen tränar du på att skriva själv. Nu kommer mina exempeltexter i alla fall. Exempeltext 1. Och det var ju instruktionen. Filippe är på sjukhuset. Skriv ett mejl till din lärare. Jämför, på engelska compare, jämför sjukhuset i Sverige med sjukhuset i ditt hemland. Vad är bra och dåligt med båda sjukhusen, alltså med sjukhuset i Sverige och sjukhuset i ditt hemland? Vilket sjukhus tycker du är bäst? Det sjukhuset i Sverige eller det sjukhuset i ditt hemland? Och motivera, argumentera för, förklara varför du tycker som du gör. Hej min lärare, rubrik, för man ska skriva ett mejl till lärare. Jag läser först, sen kollar vi mer på struktur och innehåll. Hej min lärare, hur mår du? Jag hoppas att du mår bra. Jag ska berätta om likheter och skillnader mellan sjukhuset i Sverige och i mitt hemland Spanien. Jag har inte varit på sjukhus så många gånger, men jag vet en sak som skiljer sig ganska mycket mellan länderna. Det är hur man tar hand om patienter.
I Spanien förväntar sig vårdpersonal att anhöriga hjälper patienten dygnet runt. Exempelvis med att äta, ta medicin och vaka. I Sverige däremot förväntas inte anhöriga att hjälpa till på sjukhuset. Ibland får anhöriga inte ens besöka sjukhuset. Det är en stor skillnad. Men jag tycker ändå att det är bättre i Sverige. För det känns tryggare och bättre att utbildad vårdpersonal tar hand om patienterna. Hälsningar, din elev Sandra. Ja, jag börjar med en hälsningsfras, en rubrik. Hej min lärare. Jag börjar med en liten inledning. Hur mår du? Jag hoppas att du mår bra. Och sen berättar jag direkt varför jag skriver. Vad jag ska skriva om. Jag ska berätta om likheter, alltså saker som är lika, som är samma. Och skillnader, alltså saker som är olika, som inte är lika. Mellan sjukhuset i Sverige och i mitt hemland, Spanien. Nu har jag i min exempeltext skrivit att mitt hemland är Spanien. Det är bra att veta vilket land man berättar om, jämför med. Jag skriver också att jag inte har varit så mycket på sjukhus. Men jag vet en sak som inte är samma, som skiljer sig. Ganska mycket till och med. Och det är hur man hjälper patienterna, tar hand om. Hur man tar hand om, hur man hjälper, hur man vårdar patienter. Patienter är ju namn för personer som är på sjukhuset, som behöver hjälp. Som är sjuka eller behöver hjälp av sjukhuspersonalen. Och då berättar jag hur man tar hand om dem. Först i Spanien, sen i Sverige. I Spanien förväntar sig vårdpersonal. Förväntar är ju att vårdpersonalen tänker att så här ska det vara. Förväntar sig att anhöriga, alltså familjen, ska hjälpa patienten dygnet runt. Så vårdpersonalen tar inte hand om patienten hela tiden, utan de tänker att det är familjens uppgift att ta hand om sin sjuka familjemedlem. Och då tänker de att familjen ska hjälpa med att äta, att ta medicin och vaka. Vaka betyder ju observera, att man tittar så att sin familjemedlem mår bra. Om vi säger att min mormor är gammal och sjuk och hon ligger på sjukhus, då måste jag titta så att hon mår bra. Jag sitter och väntar bredvid henne. Är du vaken? Hur mår du? Och så där. Man observerar. Sen jämför jag med Sverige då. I Sverige däremot, alltså motsatt, förväntas inte anhöriga att hjälpa till på sjukhuset. Vårdpersonalen i Sverige tänker inte att familjen ska hjälpa till. Nej, det förväntas inte. Ibland får anhöriga inte ens besöka sjukhuset. Ibland får inte familjen komma till sjukhuset. Och det är ju en stor skillnad mellan länderna. Jag skriver att jag tycker ändå, trots det, att det är bättre i Sverige. Och varför? Jo, för att det känns tryggare, tycker jag, och bättre att utbildad vårdpersonal, alltså duktig, de som har kompetens, utbildning, tar hand om patienterna. För de vet vad patienten behöver. Det är vad jag tycker. Hälsningar, din elev Sandra.
Så det här är ett sätt att jämföra. Jag har valt att jämföra hur vårdpersonalen tar hand om patienter. Man kan ju jämföra många olika saker mellan sjukhus. Du kan ju träna på att jämföra andra saker. Det behöver inte vara sjukhus, utan bara så att man vet ungefär hur man kan lägga upp strukturen. Man berättar om likheter och skillnader. Man berättar lite om sin egen erfarenhet. Man berättar lite om ena platsen eller stället. Och lite om andra platsen. Och sen vad man själv tycker och varför. Okej, vi går vidare till exempeltext 2. Och då var uppgift 4, men exempeltext 2. Då var instruktionen att Felipe i boken En oväntad vänskap har sin fru som stöd i livet. Och nu ska du skriva ett mejl till din lärare och berätta om en person som betyder mycket för dig. Och förklara varför den personen är viktig för dig, betyder mycket för dig. Jag börjar med att läsa. Hej Sandra! Jag har många personer i mitt liv som betyder mycket för mig. Men jag ska berätta om en person. Det är min lilla syster. Hon heter Maria och är 3 år yngre än mig. När vi var små bråkade vi ofta, så som de flesta syskon gör. Men jag kan inte tänka mig mitt liv utan henne. Hon har alltid funnits där för mig och vi är bästa vänner idag. Vi kan prata om allt mellan himmel och jord med varandra. Vi bor tyvärr inte i samma stad längre, men vi pratar med varandra på telefon varje dag. Jag älskar henne och hon är en viktig person i mitt liv. Jag hoppas att du också har en person som betyder mycket för dig i ditt liv. Hälsningar Sandra. Här heter läraren Sandra och eleven Sandra. Det går bra. Jag börjar med att berätta att jag har många personer som är viktiga för mig, men att jag ska berätta om en person. Det hjälper läsaren att förstå vad jag ska berätta om. Jag berättar vem det är, att det är min lilla syster, att hon heter Maria och är 3 år yngre än mig. Man kan säga yngre än jag också, men jag säger fortfarande yngre än mig. Jag säger att när vi var små så bråkade vi ofta. Och det gör ju de flesta syskonen, syskonkärlek. Men att jag inte kan tänka mig ett liv utan henne. Hon behövs, jag kan inte vara utan henne. Hon har alltid funnits där för mig. Det betyder ju att när jag har behövt prata eller ha hjälp eller och sådär, att hon alltid har varit där då och hjälpt mig och stöttat mig och varit nära mig och kramat mig. Hon har alltid funnits där för mig när jag har behövt hjälp. Och vi är bästa vänner idag. När vi var små bråkade vi, men idag när vi är vuxna är vi bästa vänner. Och här har vi ett uttryck. Vi kan prata om allt mellan himmel och jord med varandra. Allting. Vi kan prata om allt med varandra. Vi bor tyvärr inte i samma stad längre. Hon bor i Stockholm, jag bor i Örebro. Men vi pratar varje dag på telefon. Jag avslutar med en önskan. Att jag hoppas att du också har en person som betyder mycket för dig i ditt liv. En trevlig avslutning. Och så hälsningar Sandra. Nu får ni träna på att skriva. Träna jättemycket. Lycka till!